Hallå där, välkomna tillbaka till Mapadax. Och idag är det så dags för Korpen Footdraft. What? Ja visst, den är tillbaka, åtminstone för den här gången. För grejen är så här, jag har hunnit spela lite Korpen, men inte många matcher. Bara två matcher den här hösten, varav en gick så dåligt att jag faktiskt inte ska göra en video på den. Ja, ni ser, jag blev ju förbannad. Nej, men det var en riktigt tråkig match, inget content överhuvudtaget. Dock har vi en match till, och det är den som kommer avgöra dagens footdraft. Ja visst, och jag tror att ni alla vet reglerna. Om ni inte vet reglerna, så skärp till er. Här är tavlan, jag är redo med den här, och vi hoppar rakt in i matchen nu. Nu kör vi. Yes, vi är alltså BK Västerhavet. Vi har de blåa tröjorna på oss, och de andra heter BK Hyle. Och jag sätter igång med matchen, jag går upp och pressar. Det som händer direkt är att det här sker. Vad tråkigt, är det någon slags cykelsparksförsök? Och ett mål för våra motståndare. Ja, och ni ser vad jag tycker om det. Inte bra. Här hoppar jag in igen, redo för att skapa kaos. Och här får jag bollen, gör en tunnel där och tar mig förbi. Jag är nästan lite fri här, men jag fälls och det blir ingenting. Ja visst, först har vi där en liten lyckad dribbling, en liten härlig tunnel. Där, ja. Och där då tyckte jag att jag kunde fått någonting, men jag ser nu på reprisen här att det är en ganska solklar brytning. Tappad boll. Aj då. Trist. Ja, och här kommer bollen upp till mig här. Jag slår en passning ut på kanten. Får tillbaka bollen direkt. Och så drar till mig det där skottet. Men den går i ribban. Oj, oj, oj. Vilket tjusigt akrobatiskt mål det hade varit. Men bollen går ner i backen och upp i ribban. Ah. Och det är ju ett tjusigt avslutsförsök. Den går inte in i mål. Den går heller inte ens på mål. Enligt de officiella reglerna så gills alltså inte ribba som ett skott på mål. Jag får inte det. Happ. Yes, trött och lite irriterad går jag ut. Men här kommer jag in igen, sugen på att göra någonting. Här sker en slags missförstånd. Bollen skjuts och slutar till mig. Jag tar emot den, den tappas. Men jag tar tillbaka bollen direkt. Håller i på kanten här. Ser en medspelare passa till honom. Han gör en fint och skjuter i mål. Sådär ja. Kvitterat, mycket härligt. Och en assist dessutom. Det gillar vi. Det är inte världens mest avancerade assist, men en assist ändå. Mycket härligt och viktigt. Och vad händer direkt efter? En boll kommer in från kanten till mig och då till i mål. Sådär ja, det är vänt. Det är 2-1. Jag tar mig bort från backen där och avslutar, ja, lite halvbra sådär. Men ändå in i mål, och det är det viktigaste. Så ja, ett mål alltså. Skojigt. Så, nu är jag ute på bänken, men här kommer en hörna in som blir mål, va? Ja, det blir det. Titta där, ja. 3 till oss. Mycket härligt. Det gillar vi. Nu kommer jag in igen. Ska vi se här. Här kommer bollen upp till mig från målvakten. Kan jag ta emot den? Jag tar emot den. Aj. Ah, så blir jag lite sur också på mig själv. Tar sig emot med klacken, men så studsar den upp i ansiktet och går till målvakten. Trist. Ger inga poäng eller minuspoäng överhuvudtaget. Här kommer ett skott från våra motståndare. Det är ett väldigt tjusigt mål. 3-2. Aj då. Men vad händer här då? Bollen slås upp till mig. Jag tar emot den där. Kickar lite och klackar till Simon. Så drar till med skott i mål. Titta där ja. Wow. Vilken klackassist. Väldigt, väldigt härligt. Det är ju en tjusig assist och dessutom en skill move. Mycket som händer i det här målet. En assist och klackar såklart. Det är en lyckad skill move. Ja, ja. Ja, och vad händer nästan till direkt efter? Jo, den här bollen slås in och där möter jag med pannan i mål. Titta där ja. Mapadax slår till med ett nickmål. Kolla vilket häng. Vilket avslut. Ja, det kan mycket väl vara mitt första nickmål i hela karriären. Wow. Tvåmålsskytt alltså. Festligt. Ja, nu är jag ute på bänken och vilar upp mig lite. Jag har väl lite skott här från mina medspelare. Med varierande kvalitet. Och där är första halvlek över. Väldigt bra första halvlek måste jag säga från min sida. Jag har inte rört bollen så jättemycket, men när jag väl gjort det så har det hänt grejer. Och det är alltid härligt. Men vi går vidare till den andra halvleken. Ja visst, då sätter vi igång med andra halvleken här. Den här passningen gills inte som en lyckad passning. Här försöker jag pressa på, men bollen går upp till motståndaren som har ett läge. Men där gör backen det bra. Det blir ingen mål där inte. Här kommer bollen in till min medspelare som drar till med skott och får felträff. Vad händer här? Jo, en klack från min medspelare till min andra medspelare som drar till med ett skott i stolpen. Det är nära. Här kommer jag in, tar emot bollen, passar den till min medspelare som håller i. Bollen går ut till Simon, ja det gör den, och han slår in bollen, men den blockeras på vägen in. Ja, en lyckad passning. Wow. Oj, oj, oj. Målet, den slår upp bollen mot mig. Jag försöker ta ner den, lyckas inte, springer efter och hinner inte till bollen riktigt. Nej, det blev ingenting där.
Här kom bollen upp till mig. Jag tar ner en tjusig mottagning och då till med ett skott från omöjlig vinkel och den går utanför. Ändå imponerande mottagning i det här läget. Foten högt upp i vädret och tar ner den bollen. Det är en lyckad nedtagning. Yes. Bollen upp till mig. Jag tar emot, klackar tjusigt ut bollen till min medspelare. Det blir ingenting mer av det, men en lyckad passning ändå. Men inte lyckad skill move. Så svårt var det inte. Här signalerar jag att jag vill ha bollen. Jag får bollen också. Håller emot medspelaren, tar emot den. Missar en klack och bollen går till slut fram till medspelaren som tar emot. Lite långsamt sådär. Och det är till ett skott som letar sig in i målet. Jag vet inte vad som hände där riktigt. Jag slarvade och så. Och det skulle i rent tekniskt kunna klassas som en assist. För jag, man ser faktiskt på reprisen att jag faktiskt slår bollen omedvetet till min medspelare. Men jag kommer inte ge mig själv en assist för det. För det där, det var bara... Jag visste inte vad jag gjorde. Jag bara sparkade på bollen bara. Så det blir ingenting, men ett mål för oss, det är härligt. Ja, titta där ja, väldigt härligt. Titta också här på mig vad jag gör nu. Jag går fram, tar bollen bara, lite irriterat sådär, genom bollen. Och så drar jag till ett skott! I mål! Titta där ja, ett hattrick! Distinkt hårt avslut som går in i bortre hörnet. Mycket skojigt såklart med ett hattrick. Och ja, vi börjar med en lyckad brytning. Och då ett tredje mål. Så ja. Ja, sen har vi något situation här när jag springer hem efter en hörna och den där felpassningen är inte bra och där har vi ett baklängesmål igen. Jag tycker inte jag kan blamas för den, men vad händer sen också? Jo, ett tillredningsmål till 7-4. Oj då. Men den här bollen är upp till mig, är väl bland det sista som händer. Jag får bollen på kanten, kontrollerar den och väntar in medspelare som jag slår bollen till och han lyckas inte få till ett skott. En lyckad passning. Sådär ja. Och här går jag ut med någon minut bara i helt slut och ett läge för våra motståndare. Bra räddning och returen tätt utanför. Och där blåser domaren av matchen. Slutar alltså 7-4 till BK Västerhavet. Jag har gjort hattrick och 2 assist. Ja, det var den matchen och nu räknar vi ihop poängen som vi samlade ihop. Då har vi då 1, 2, 3,5, 4,5, 6,5, 10,5, 19,5, minus 1. Det blir alltså 18,5. Men då så, då hoppar vi rakt in i fördraften. Ja visst, då kommer formationerna fram här. Ska vi se vad vi tar. Ska vi vara lite offensiva och roligare och slå till på en 3-4-1-2. Ja, det gör vi. Då kommer kaptensvalet fram här. Hallå, vad tar vi? Ah, det är inte jätteroliga val, men vi tar väl Sterling då. Ja, oj, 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 vilka drömval. Nej, vi kör på Zapata, ja. Andra forwarden då, Ronaldo kanske? Hallå, ja visst, välkommen gosse, Cristiano Ronaldo. Kör vi center of sin mitt här då. Okej, okay. Jag hade egentligen med att slå till på Haver, men vi slå till på Joao Pedro för att safe upp med Ronaldo. Jo. Och så kör vi då höger mitten och nu vill jag ha någonting från Serie A. Det laggar och det får jag inte. Kolla de här grabbarna. Lolley, Fasnacht, Massopust, Romero och Mamma Baldé. Fasnacht kanske eller, nej vi kör på Mamma Baldé. Ja, ja. Då har vi första center mitt här. Vad tar vi i det här läget? Ja, Jorginho är långsam hörni. Jag vet att Sterling behöver honom men det känns inte kul alltså. Vi slår till på Marcus Llorente. Då tar vi den andra center mitten här. Hallå? Ja, nej, men vi kör i La Liga, vi kör på Modric. Ja, dags då för den första mittbacken. Man vill ju inte slå till på Gomez då. För han är bäst och så, men vi kör på Kemi, vi kör på Jimenez. Så zappar vi bort Sterling sen såklart. Andra mittbacken. Ja, nej, men då kör vi på Akera. Och så har vi då den tredje mittbacken. Oh, ja, vi får Walker bland annat. Borde vi alltså kört på Premier League? Aj då, får vi se hur vi löser det här. Mullvakten. Då ska vi ha Premier League eller La Liga. Då har vi Alisson såklart som vi måste slå till på. Här alltså startar man klar. Nu hoppar vi ner till avbytarbänken och reserverna och löser detta. Kom igen nu, vad får vi? Okej. Ja, nu kör vi på Renato Sanchez. Nu då. Ja. Kemimässigt kör vi på Bernardo Silva. Ja. Stoppar vi in honom där. Så fortsätter vi här. Kom igen nu. Rating, vi kör på Vlasic. Ja, men vad är det för gäng? Moses, vad är det för tänder? Vad är det för smile? Vad gör du? Vi får väl göra Castro nöjda. Lozano. Ja, jag vill ha lite superstars. Kom igen nu. Ja, men vi kör på Van der Beek. Så fortsätter vi här. Kom igen nu, vad får vi? Ja, okej. Okay. Jag har inte testat Haaland än så länge, så vi kör på Haaland. Ja, så då kommer sista valet innan vi färdigställer truppen. Och ja, vi tar Rashford. Yes, och resten färdigställs. Och där är så brutet truppen klar. Vi får se hur jag löser det här. Men ge mig någon minut till två så ska jag se vad jag får fram av detta.
Och här är slaget som jag lyckats få fram en 186a och det ser helt okej ut. Vad håller Van der Beeks position på mig? Varför glittrar det från honom? Jag vet inte, men så är det i alla fall. Det är ett helt rekogäng måste jag säga ändå. Vi har ju Ronaldo på topp, han kan skapa magi. Vi har också en otrolig bänk här med Haaland, Rashford, Hakimi, Mamma Baldé. Ja, ni fattar, det kommer bli otroligt. Vi hoppar in i den första matchen nu. Och första motståndet har vi här och det är ett bra lag. Det är Ronaldo och Messi. Kom bli tufft. Så, kom igen nu korpen 40-gänget. Nu gäller det att prestera. Vi har ju bara en chans den här hösten på det här sättet. Så att förlora inte nu i första matchen. Chippar den här till Ronaldo. Så tar emot den. Han gör det bra. Och så skjuter han ett skott. Returen i mål. Där har vi 1-0 Zapata. Det är inte jättesnyggt men det är härligt ändå. Du vann Zapata till 1-0. Så ja. Den snurrar åt sig. Får Pedro. Ronaldo på volley. Målet den plockar den. Messi. Oj, viktig räddning. Ronaldo klackar, Bernardo Silva, Sterling, det är tjusigt. Raheem Sterling. Nej. Och där är första halvlek över, 1-0 står det till mig. Lite onödigt jämn match. Nu får jag skärpa till med andra halvlek och vinna den här lite mer komfortabelt. Kom igen nu. Andra halvlek igång, offensiva byten. In med Rashford och Haaland där uppe bredvid Ronaldo. Kom igen nu. Haaland mot Ronaldo. Vilka öppna ytor, vilket läge. Ronaldo lobbar i mål. Där har vi 2-0. Oh, vad härligt och viktigt. Ja! Jag bipar så ni vet inte vad jag skrek, men ni kan visa. Ronaldo till Haaland. Tillbaka till Ronaldo. Rashford är snabb och ren och fintar. Och det är tjusigt. Och det är 3-0. Marcus Rashford. Ronaldo. Rashford. Chippar, här är Ronaldo som skjuter i mål. Där har vi 4-0, Cristiano Ronaldo. Nu kommer ragequitten. Ja visst, och då går vi vidare till kvartsfinalen. Andra motståndet tar vi här och det är ett bra lag. Mbappe kommer bli jobbig. Wow, vad spännande. Jaha då, då sätter vi igång. Nu kör vi. Bruyne på kanten, där inne finns Mbappe. Han skjuter i mål. Det är ingen som går på och då är det bara skjuta. Aj då. Sur, onödig start här. Men, fortsätt kämpa, kom igen nu. Ronaldo som har sig bollen. Zapata till Ronaldo, vilket läge. Ronaldo. Där har vi 1-1. Det är så det är bara. Den bollen ska in i mål igen, ja visst. Bollen till Ronaldo. Bernardo Silva är stark där. Chippar, Ronaldo på volley. Och den går in. Titta där, ja, vilket mål av Ronaldo. Det såg lite plumpt ut, men det var tjusigt tycker jag. Kolla. Oj, oj, oj. Så där ja. Ronaldo. Zapata. Och Cristiano Ronaldo kan göra hattrick. Det gör han. Han är en fin kille. Cristiano Ronaldo. Så bra. Och där är första halvlek över. 3-1 till mig står det. Vi fortsätter exakt så här i andra halvlek. Okej, se upp nu. Nu måste vi se upp. Bollen in. Oh, aj, aj, aj. Där har vi reduceringen. Mbappe, såklart. Se upp nu. Inget sånt här. Bollen upp här. Se upp nu. Ben Yedder slår in bollen mot Mbappe. Och den går in i mål. Oj, oj, oj. Vad är det som händer? Varför tar inte målvakten den? Och vad händer? Ben Yedder. Det här är det något av det värsta som hänt i hela mitt liv. Hur kan jag tappa det här? Nej, det är så jobbigt. Det är helt otroligt jobbigt med Mbappe. Han chippar i mål. Det är, alltså, jag har aldrig någonsin tappat en match här. Rashford. Ronaldo. Ronaldo. Reduceringen. Hämta bollen. Kom igen nu. Rashford sticker. Nej, det där är inte bra. Jo, kanske. Marcus Rashford, snälla. Ja, där har vi kvitteringen. Oj, oj, oj. Vad är det här för match? 5-5. Och där är alltså matchen över. Det går alltså vidare till förlängning. Oh, förlängningen igång. Fokus nu, låt oss vinna den här matchen. Men vad? Nej, förlåt. Hallå? Ah, Rashford. Fintar, fintar tillbaka. Får tillbaka bollen. Marcus Rashford, returen då. Nej, Kevin De Bruyne. Här är Marcus Rashford. Ronaldo håller i. Rashford hinner inte fram. Ronaldo. Kom igen nu, Haaland finns där inne. Vad är det för inlägg? Marcus Rashford. Slå bollen mot Ronaldo. Ah, det där. Och där är matchen över och det vidare till straffar. Ja, ah, här sätter vi igång. Neymar med första straffen. Så ja. Aj, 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 aj. Så ja.
Marcus Rashford. Nej. Haaland. Såja, Mbappe som var så jobbig. Nej. Nej, där kan det avgöras. Ben Yedder kan avgöra. Ah, han missar. Oj, men jag måste sätta den här också. Uff. Den tar jag. Oj, oj, oj. Och nu kan jag avgöra istället. Van der Beek. Snälla nu, sätt den. Ah, men vad är det för straff? Som att det var där jag siktade. Kanté. Ah. Oh. Alba. Nej. Harry Maguire. Nej. Jag vet, man kan inte chippa åt ett håll, för då står han still och då plockar han den. Ja, ja, ja. Det är så det är. Jag förlorar den här matchen. Och det är en ny trend att jag alltså förlorar andra matchen lite oavsett vad jag gör. Men vi har lite Division Rebels belöning här. Vi öppnar den här paket. Blandade klösspelare. Vad får vi den här då? Vad är det här för skojigt då? Nej, men titta där, Traoré. Och så har vi då också ett sällsynt megapaket. Då ska vi se om vi får någonting i den. Kan det ske? Nej. Pope. All right. Men då så, det var ju det för den här gången. Hoppas ni tyckte att det var en skojig video. Gå gärna och lämna en like här nedanför. En härlig kommentar som jag ska läsa. Och så får ni precis som alltid subscriba eller prenumerera om ni inte redan gör det. Så får jag säga att vi ses nästa gång.